5 fingrar i luften, vad kan det betyda? Jo, att Rickard Gynge hade en helafton hemma på Johanneshov. Gynge nitade tabelljumbon Timrå direkt, första målet redan efter 33 sekunder efter snygg passning av Robert Rosén. Efter bara 4 minuter nätade Gynge igen. Den här gången på egen hand med ett distinkt handledsskott. Efter 37 sekunder i andra perioden satte Rickard Gynge 4-0 för AIK. Återigen efter passning från Robert Rosén. Hattricket hemma och matchen redan avgjord. Men mycket vill ha mer. Andra perioden var bara 4 minuter gammal när AIK hade uppvisning i powerplay och Elitseriens målkung satte sitt 4:e mål för aftonen. Men AIK lekte vidare. Robert Rosén gjorde 4 assist och Rickard Gynge 5 mål. Det sista här betydde 7-2 i en match som AIK till slut vann med hela 8-2. Det börjar lukta slutspel, AIK.